Den här korta meditationen hjälper dig att rensa och rena ditt inre hus ifrån situationer, låga energier och personer som du är färdig med. Eller det är personer som du behöver förlåta för att kunna gå vidare i din andliga utveckling. När du släpper dessa energier så frigör du en ny härlig plats i ditt inre hus. Det vill säga plats för nya vänner, ett nytt arbete, ett hälsosamt liv och inte minst nya kärleksfulla händelser in i ditt liv. Varje dag är en ny dag med nya möjligheter. Så du kommer ihåg att du kan alltid starta om. Det finns inga begränsningar. Och den här meditationen kan du gärna lyssna igenom 1-2 gånger och sedan göra en tyst i ditt sinne när du än känner att du behöver göra den. Så låt oss nu börja. Sätt dig ner med båda benen väl förankrade i golvet. Låt dina båda handflator vila uppåt mot låren. Blunda under hela den här meditationen. Och desto mindre du anstränger dig, desto mer upplever du under den här meditationen. Andas med djupa, långsamma andetag. Andas in genom näsan. Och låt utandningen vara en passiv rörelse ända ner i magen. Ärkeängeln Mikael och ljusets alla änglar omsluter nu dig med sitt vackra änglaljus. Och du är starkt beskyddad av detta änglaljus under hela meditationen. Och säg nu tyst inom dig själv: kära ärkeängeln Mikael, jag ber dig sätta mitt ego åt sidan och jag ber dig koppla upp mitt hjärta mot den rena gudomliga sanningen. Och för varje andetag du nu andas blir du mer och mer avslappnad. Tänk dig nu att du befinner dig på en vacker, fridfull plats. Solen skiner och himlen är alldeles ljusblå. Ja, kanske lägger du märke till några vackra, lätta moln som finns på den vackra, ljusblå himlen. För varje andetag du andas blir du mer och mer medveten. Det som först kommer upp i din tanke, känsla eller inre syn är alltid det rätta svaret under meditationen. Och då lägger du märke till ett hus. Och det här huset har en dörr och dörren är stängd. Och du ska nu sakta gå fram till huset och ställa dig vid dörren. Hur ser din dörr ut som du ser på? Vilken färg har dörren? Finns det något handtag? Eller ska man bara skjuta upp dörren? Är det en stor dörr eller en liten dörr? Den här dörren, det är dörren som leder in i ditt inre hus. Du ska nu sakta öppna dörren och du går nu genom dörren och stänger dörren bakom dig. Och du befinner dig nu i ett rum i ditt inre hus. Och du står där med ett klart medvetande. Vad kan du se i det här rummet? Se dig omkring.
Kanske ser du någon person som finns där. Eller en arbetsmiljö, en plats, en situation. Oavsett vad du ser eller tänker på, så ska du nu säga högt eller tyst: kära ärkeängel Mikael, jag ber dig att rena och rensa ut allt detta ifrån mitt inre hus. Och se nu hur ärkeängel Mikael omsluter vitt ljus kring dessa personer, situation eller en arbetsplats, en plats. Och ärkeängel Mikael rensar nu ut detta från ditt liv för allas högsta bästa. Och säg nu tyst eller högt inom dig själv: kära ärkeängel Mikael, jag är nu färdig med allt detta och jag släpper nu detta. Jag behåller bara lärdomen som detta har berikat mitt liv med. Allt annat släpper jag nu. Andas in. Och andas ut och släpp det. En gång till, fast ännu kraftigare. Andas in. Och andas ut och släpp det. Se nu in i detta rum igen. Finns det fler personer, arbetsplatser, situationer som du behöver rensa ut och släppa? Se på detta med ljus och kärlek och be ärkeängeln Mikael att rensa ut detta från ditt liv för allas högsta bästa. Se hur ärkeängeln Mikael nu omsluter allt detta med vitt ljus. Och sen säger du igen: kära ärkeängeln Mikael, jag är nu redo och jag är färdig med detta. Jag är redo att släppa allt detta och jag behåller bara lärdomarna som har berikat mitt liv med denna situation, dessa möten. Andas in och andas ut och släpp det. En gång till. Andas in och andas ut och släpp det. Bra. Det här har nu hjälpt er att hela dessa situationer och karma. Det är nu dags för dig att gå tillbaka ut genom dörren som du kommer genom. Stäng nu dörren och titta på dörren igen. Är dörren annorlunda? Är den större? Mindre? Har den skiftat färg? Ja, du har då haft kontakt med ditt undermedvetna. Och helande har uppstått. Nu träder 4 ärkeänglar fram. Ärkeängeln Mikael, Uriel, Rafael och Samuel. Dessa omsluter dig med sitt stråle, sin vackra änglaljus i sin stråle. Och det här änglaljuset strålar nu och omsluter hela dig. Ta nu emot dessa ljusa, vackra änglaenergier som helar dig medan du står kvar vid dörren.
Kanske kan du uppleva vibrationer, värme. Ja, det är just de här rena, kärleksfulla änglaenergierna som dessa fyra ärkeänglar nu helar dig med. Och du känner nu ett starkt vitt ljus. Som ett inslag av rent guld som nu strålar rakt in i ditt hjärta. Du kan känna hur ditt hjärta öppnas och vidgas. Ditt hjärta renas och helas. Rent Kristusljus strålar nu in i ditt hjärta. The Golden Star Energy. Rent Kristusljus, ren villkorslös kärlek strålar nu in i ditt hjärta. Öppna ditt hjärta och ta emot dessa helande energier. Helande energier är direkt ifrån källan som helar och renar dig. När du känner dig redo så tacka för dessa helande energier. Och sakta börjar du röra på handleder, vrister. Sakta väcker du kroppen till liv. Öppnar ögonen och du är tillbaka här och nu och mår bra. Du kan nu känna en lätthet. En lätthet av lycka och hopp och tillit i ditt liv. Så ta nu ett glas vatten och grunda dig med att dricka detta kalla glas vatten som helar och renar och grundar.